Där, på kullen. Ja, någonstans där, jag vet inte. Ja, till vänster. Han hoppar ner. Fan, han är inte riktigt. Har du nej. Jag bara ta nej. Nej! Mjau! Ett öppet. Han är i taket, taket! Downhand! Downhand, downhand. Där uppe. Han kan fan komma hit alltså. Han är downhand. Håller jag här. Nice. Hur fan gör vi med de här? Vänta, vi låter han pika igen. Kan döda han igen. Jag är osäker. Det känns som det. Han hade någon sprayvapen. Kan vi komma upp på det här taket på något sätt eller? Han dog. Nere. Blå, blå, blå. Jättelåg han, jättelåg. Ja, gör det. Jag springer höger. Jag klättrar upp på taket. Han är här, han är här. Jävla bög! Basse, han sköt Basse medan jag dödade han. Alltså vi kan bara gå in och döda han, men... Ja, oh, synd. Nej, jag pushar, pushar. Död, död. Nice, fuck. Han surfar bara, jag har skit ner mig och... Här utanför. Han är till... Nej, snyggt! Döda! Kommer jag inte ja. Helikoptern är fan nära, över oss precis. Nice! Jag vet inte om det kommer nå, alltså... Det går inte, nu. Hoppas det tar någon, alltså. Jag beamade han som fan. Det fick han va? Nej, snyggt! Ja. Du fick full... Okej. Vi... Kom hit. Vi är safe här, men jag vet inte... Det är lugnt, vi är safe fortfarande. Vi kan springa in lite senare. Vi gör så att de glömmer att vi är här typ, kanske. Eller om du inte har en bättre plan, vi kanske kan springa in också. Men jag tänkte... De håller oss just nu. Jag droppar den här. Här. Extra plate liksom. Nej, de vet att vi är här, vi måste... Eller? Ja, vi måste. Jag springer. Jag springer vita bilen. Håller dig in, eller? Nej, jag är safe också. Jag springer mitt. Ja, nice, snyggt. Det andra.
Det är lugnt, vi kan, bakom den väggen kan vi följa hela vägen där. Jag går nu och kollar, Om de hoppar så är de döda. De hoppar! Död, nice. Perfekt, det är till folk till vänster. Mitt ute på gatan. Död. Död. Crack.